Kofort här. Jag håller på och fixar med de här blommorna fortfarande. Jag insåg att det var ju inte blå, jag skulle ha varit ljusblå. Så att det, därför blev det inte så rätt. Men nu går det mycket smidigare. Nu har jag fått in rutin här. Så jag tänkte att jag ska göra en bunt. Jag har 5 hittills. Men varför vill inte den åka in då? Skumt. Det gick ju så bra nyss. Det var jätteskumt. Man kan inte hoppa upp på den heller. De åker ju inte in längre. Ja, när 5 får väl räcka så länge. Ska vi se om det har hänt någonting här? Nej, inte ett dugg. Men vi placerar ut de här blommorna. Så, och sen så tar vi fram den och tittar att de är kopplade till den där. Men det är natt. Så vi ska ta och sova lite. Okej. Det känns som att det buggar en del just nu. Kan det... jag ska in och dumpa lite saker. Sånt som jag inte behöver ha just nu. Vi slänger in dem här igen. Så får jag hämta det varje gång istället. Är det mer som ska in där? Nej. Då får de där håller jag på med. Där ska den in. Och den in. Där ska de in. Lägger de där nere. Och var det där förresten? Flora, den ska in här. Ja, nu har vi lite mer utrymme. Om jag nu gör om det här då. Nu blir det något fel med vattnet där på något sätt. Nu funkar det. Ja, men jag skulle sova. Behöver jag inte göra, för nu är det dag. Bra. Då fixar jag det här för så länge. Nej, fel ordning. Aha. Okej. Okay. Ja. Hur många blommor har jag nu? 2 till. Jag kommer inte ihåg hur många förberett jag har här borta. Titta här. Nej, jag såg fel. Jag kunde ha gjort 1 till. Fått plats med. Utan att byta ut några jord. Inte ska rulla på den här. Då måste jag säkert göra om det. Jo, vänta nu. Upgrade. Nej, det är den där. Okej. Okay. Nej. Då är det bara att vänta tills den har fyllts på med mana. Men nu är det i alla fall så att de där är kopplade till den där. Bra. Och den laddas upp. Ska vi se om den varje gång jag klickar känns uppdaterad. Det är inte att jag speedar på eller någonting. Och sen när den kommer upp i en viss mängd så för den över till den andra. Så att jag väntar nu tills den har kommit upp till det där första lilla strecket där, den fjärde delen. Skjuter den inte iväg det då är det någonting som är fel tror jag. Jag ser en liten gnista av någonting där. Det är redan lilla. Okej, okay. Nu missade jag nog att den förde över kanske en åttondel då. Men den här har ju liksom inte någon... Nej, det är nog bara att vänta, hoppas jag. Lägger in den där. Så. Det är inte det snyggaste stället att ha den på, men det får duga. Då kan vi se, är det något annat jag kan göra under tiden? Jag har inte börjat med det där borta än. Ska vi gå igenom alla? Det här är ju alla klar. Det står ju där, 0. Men det är 2 stycken som inte är upplåsta. Vilka 2 är där? Det är de där 2. Okej, den kräver någonting annat och det är förmodligen järn skulle jag gissa. Här har vi, de här skulle jag kunna fortsätta med, men det gör jag nog off-cam. Och de här, det är ju först, det är det här som krävs. Die seeds, det måste jag bara kolla hur man gör. Är det en utav varje då är det ju som
Den där och den gör jag. Ja, i alla fall massa olika. Men det är den där Runica Alta som blir upptagen hela tiden. Så att jag ska göra fler blommor och sånt där också. För de tar ju slut dessutom efter ett tag. Det finns ju några andra blommor sen, men jag väntar tills det uppdraget kommer, tror jag. Här har vi den där bara. Här har vi Bound Imprint. Den ska vi kika på sen. Sen ska jag ner och dyka. Det skulle kunna titta lite under vattenytan om det finns någonting. Här krävde de järn allihop. Och den där var inte uppblåst. Feeding time. Ja, just det. Här ska jag göra en fish feeder. Det skulle vi kunna göra. Och fish meal. Och här har uppblåst nu. Aha. Ett ägg. Men det är väl, vänta nu. Ägg. När dök den upp? Okej, jag ska göra ett ägg utav de här grejerna, troligtvis. Och då måste vi ha mana-stil, mana-ingots och mana. Ja, men det får vi ju liksom slänga järn i den där. Det kan vi ju göra sen när vi fått järn, ja, precis. Allt hänger på järn just nu, känns det som. Men då kan vi titta på, vad sa vi nu då? Var det den där var det. Fish feeder och fish meal. Den är kista. Två troligtvis valfria fiskar. Wicker. Och det är sånt. Okej. Okay. Den borde vi kunna klara, va? Sen var det fish meal. Vilken är det där? Det är den där. Jaha, och det är bara att ta maten och, eller fisken och göra sånt av. Vissa fiskar ger mer till det. Så då ska vi ställa oss och fiska också lite mer. För jag har ju inte så jättemycket än. Men vi gör den där fish feeder först. Ska vi se, har vi några sådana och lite inga pinnar. Vanliga pinnar alltså. Vi tar med dem där. Så. Nu ska vi se här, vi kan ta i den här. Och så ska vi då göra så. Jag kan först göra, nej, vi måste göra det här till. Vi gör alltihop det till den. Gör en kista. Gör lite pinnar, vi gör rejält med pinnar. Det kommer gå åt. Dubbelkolla nu, för att jag kommer inte ihåg vilket som skulle vara var. De fem i ett kryss, okej. Okay. Så, och sen så. Nu ska vi veta om det här följde med upp, men det gör de ju inte såklart. Men om vi gör så här då. Så. Hur många skulle jag ha? Jag ska ha 6 stycken i och för sig då, så jag kanske gör dem först. Så kan jag göra det där manuellt istället. Så. Och sen 2 fiskar. Frågan är vilken av de här fiskarna som ger. Nu ska vi lite taktiska här. Fish meal. Nej, okej. Okay. Den ger 8. Den ger ingen. Eller? Squid ger inte fish meal. Nej, okay. Den ger 3. Den kan vi använda. Den där borde vi ge många, tycker jag. Nej, fel. Nej, den går bara 3 den också. Och den där ger. Den ger ingen alls. Okej, okay, det är bara de där 2. Och de där, ja, okej. Okay, men då så. Då tar vi dem. Jag ser fullt igen. Här var det.
Nej, men var inte den sån som grejen var kvar i? Det var den där jag skulle göra det i för att det skulle ligga kvar. Ah, ja. Så och så. Så, så. Och så. Bra. Sen skulle vi ha den där, sa vi att den gav mycket. Här för mig. 8. Jag vet inte hur många vi skulle ha. Vi ska ha 1 av 5. Men jag hade ju, jag har ju 8. Ah, jag ska göra det kanske 8 gånger. Eller 5 gånger. De där gick inte göra. Nu måste du ställa sig och fiska. Och så måste jag tömma grejer igen. De där. Jag slänger in dem här. Där. Det är ingen av dem som är logisk här, men där hade vi en trapp. De. Kan vi slänga in... Nej, slänga tillbaka trät här. Trä. Pinnar. Kan ju ta och passa på bara att fixa lite fler. Fel? Ja, men vilken är det då? Var det någon av de här uppe alltså? Nej, det är inte den. Var missade jag den här repeatable questen? Nu är jag helt... Den borde ju vara. Där var den. Jag gör... Ja, den där fattades det sånt på och sånt. Nej, vi skulle inte det. Jag slänger in dem där och så fullt. Så de seedsen ska vi ju ha tillsammans med de här. För det är bara, det är ju 10 dem också, men det är oidentifierat. Släpp in mig. Slänger in leran där. Mana pearl, vart ska vi ha den då? Nej, för det är herb. Sanden där. Vete här. Den där. Jag slänger in den där så länge. Ja, nu har vi i alla fall lite utrymme för att fiska. För det måste vi ha. Åh, ska vi titta här. Ingenting mer här. Men nu börjar solen gå ner. Vi ska ta sova lite först innan vi fiskar. Det är ju möjligt att jag har missat någonting med den där mana-grejen där. Det får ni gärna kommentera om inte det hinner bli klart innan avsnittet är slut. För jag tycker att de här borde ju... Jag vet inte hur mycket det går åt. Men är det inte så att den där gnistran där har ökat på i storlek? Egentligen ingen koll. Ska man behöva slå med den här eller? Jo, men titta där. Ser ni på den här fröta nere nu? Att den är lite grönaktig. Jag tror att hela den ska bli grön. Då är det klart. Nu ska vi passa på förresten när det står här. Ta en fin skärmdump här. Där. Så, bra. Men nu ska vi fiska. Jag kan lägga ett box här också. Så att det är troligtvis att vi ska slå med den där sen då. När den där är helt färdig. Vi fiskar väl slut på det här. För det kommer gå åt. Sen måste vi läsa om den där siften fungerar. Vad det är vi ska sifta. Om det är för att... Oh, det där fick vi någon... En chantning. Flaska. Vad det var. Och sen ska vi hitta, jag tittade lite grann ut med kanten här efter sådana här pärlor, men jag såg inte till någon vanlig fisk också. Vilket slöseri. Det kanske funkar till att göra mat också, vi får se. Det här är ju tidsödande.
Men jag har så det räcker till att göra det där uppdraget. Jag kan stå och fiska en annan gång. Nej, vi väntar lite till. Då ska vi se här. Vi kanske räcker att göra så här bra. Den ger ju bara en. Slöseri. Kod gick inte att göra av. Vanlig gick att göra av. Då har vi gjort 1, 2, 3, 4. Vi tar den där. 5. Det kanske räcker. Ifall vi ska göra fler fish feeder så har vi mer. Boken. Och sen var det då. Nej, ägget var det inte. Det var den här. Men. Vilken är det egentligen? Det är inte den. Åh, jag måste lära mig för de heter ju så snarlikt här. What the world teaches, enables, embraces. Vad den gjord av och vad den blev. Och här nere är den blåst allihop. Här är det ju dem. Life of them. Det är inte så, där har den. Och sen ska vi då crafta en basic cooling upgrade. Okej. Okay. Och därför den inte dök upp som en lila. Basic cooling upgrade. Där måste den där. Då ska vi ha snö. Det har vi ju. Cooling komponent. Järn. Det kan vi inte göra där. Men vi kan förbereda lite snö. Ytterligare en grej som fastnar på järn alltså. Nej, bostaven hängde upp här. Den är ju. Är den inte klar alltså? Då är det inte mycket kvar i så fall. Eller är det där att man ska slänga på ett frö på den här? Nej, titta, nu händer grejer här. Kom igen då. Nu är det nära. Frågan är om den klarar av sig själv eller om den måste ha något. Förlåt det ungefär. Jag har ljud på i spelet i alla fall. Det var häftigt om det låter någonting. Jag vill inte missa det heller. Eller i och för sig, jag har ju 5 minuter på mig innan det spånar antar jag. Men... eller ska vi testa ett frö? Kan ju inte... jag borde inte kunna skada. La jag fröna här. Där, nej. Där la jag dem, okej. Så. Nej. Det är bara vänta. Där kommer du bara skrika. Vad gör du? Men kom igen nu då. Ja, vi står väl här och fiskar lite så länge då. Om vi når fram till vattnet. Jo då. Det är spännande nu tycker jag. Nej. Botten upp. Ingenting. Vad har jag gjort i det här avsnittet egentligen? Ändra. Nej, jag såg inte någon fisk som simmade. Nu kommer den. Ah, det är facklan. Men är den? Nej, det är bara för att det är vattnet som skiner igenom så att den ser lila ut. Okej. Okay. Nej, det händer ingenting. Irriterande. Nej, jag får nog ta och söka på det där, tror jag. För nu är ju verkligen allting som hänger på järnet.
Det finns ju egentligen ingenting jag kan göra förutom att flytta och föda upp, eller föda upp, men korsa blommorna och ha som är sånt. Och det är inga som ska korsas längre, utan de ska bara bli 10, 10, 10. Bara för att jag kan. Fortfarande inget. Ja. Jag gör väl så här att jag får vänta off cam. Jag hoppas att jag kan lyckas spela in det här sen. Och så ska jag ta reda på det helt enkelt. Jag kan inte vänta på att ni ska kommentera. Ni kan kommentera ändå, men det har jag inte läst som sagt till nästa avsnitt. Men ha det så bra, så syns vi nästa gång. Hej då!